behöver den lokala församlingen. Men den lokala församlingen måste vara fylld av Guds ande. Halleluja. Måste vara fylld av Guds ande och brinna för Jesus. Så att hon är en evangeliets budbärare. Annars har hon ingen uppgift. Det räcker inte med en massa traditioner och hokus pokus och gå och dingla med någon rökburk och hänga upp någon ikon på någon apostel. Vad hjälper det? Som substitut för den heliga andes närvaro och kraft. För när den heliga ande kom på pingstdagen, då var det först ett väldigt muller och dån i hela Jerusalem. Och folk, vad är det som händer? Jo, den heliga ande var på ingång till den övre salen. Och det står att han skakade hela huset. Det var som jordbävning, den heliga ande kom. Och jag funderar, hur var det med de som satt på nedervåningen? För de var ju på den övre våningen. Övre salen. Det kan inte vara roligt för de som satt under där. Jag tror de satt på höll. Det dånade och hade sig. Så är den heliga. Och det vill ha så tyst och spilla. Ja, det kan det kanske vara ibland. Men den heliga anden, han kommer. Då kan det vara jordbävning. Och jag tror vi behöver jordbävning idag. Behöver vi någon jordbävning i Sverige idag? Jag tror det. Håll upp med mig. Amen. Vi behöver en andlig jordbävning. En väckelse att Guds folk vaknar upp. Vi är väckelsens bärare. Vi ska föra ut evangeliet. Vi har blivit anförtrodda med försoningens ord. Vi har ett otroligt uppdrag. Att föra ut evangelium på jorden. Vi är på god väg. Men länder försöker att tömma de kristna, alltså utrota de kristna. Som i Syrien, Irak, idag, Iran, överallt. Försöker att utrota de kristna. Men jag tror att Gud har inte sagt sista ordet där. Låt dem hålla på. Låt dem hålla på. Ett tag. Måste vi gå igenom det här lidandet? Men det tror jag att vi ska inte ha någon lidande alls. Du tror att du skulle dansa på några rosor in i himlen. Du behöver vakna upp. Jag söker inte förföljelse och lidande. Jag vill inte ha det. Men måste jag möta det så får jag i talen. Det kanske blir ordning på mig då. Kanske behöver det för att få någon ordning på mig. Så att jag vet vad jag tror på. För jag får nog skala av en massa saker då. Ja, halleluja. Vi behöver väckelse. Ja, Guds församling måste resa sig i Sverige. Och det ska jag säga. Om inte de etablerade församlingarna tar emot förnyelsen, så kommer den heliga ande att gå förbi. Då kan du få hålla på med dina predikningar bäst du vill. Och du kan få hålla på med dina traditioner bäst du vill. Det berör inte en råtta ens. Nej. Det är ingenting som kommer hända. Och du kommer få mindre och mindre folk som kommer att lyssna på det. Absolut. Därför att det behövs liv. Andligt liv. En församling utan Guds heliga andes närvaro har ingen existensberättigande enligt mig. Absolut inte. Då kan du gå och se på bio eller någon annan hit på någon roll. Gå och se på fotboll eller någon annan. Visst. Absolut. Missförstå mig inte. Nu ska du inte bli sur på mig. Jag försöker väcka dig lite nu här. Halleluja. Jag vill provocera dig lite här nu. Är det grätt eller? Ja. Amen. Ja. Halleluja. Amen. Halleluja. Så det här evangeliet ska predikas till hela världen, till ett vittnesbörd för alla folk. Och det görs det. Och jag kan säga, jag har fått rapporter från Iran.
Där det är absolut, du kan inte skicka några missionärer till Iran. Men i Iran så är det hundratusentals människor som kommer till tro idag. Idag. Hur är det möjligt? Jo, jag ska berätta för dig. Jesus själv uppenbarar sig för muslimerna. Amen. Och de sårmärka händerna. Och de frågar: vem är du? Jag är Jesus. Isa heter han. I muslim. Isa. Profet Isa. Isa. Jesus. Men de sårmärka händerna. Och en han gick till imam och frågade: vem är det som har sårmärka händer? För han hade vaknat mara och sett han där i sovrummet. Och han såg en gestalt, han såg inte ansikten, han såg gestalten och de sårmärkta händerna. Och han undrar: vem är det? Ja, jag vet inte, sa han där med imam. Jag vet inte. Men då skickade Herren en liten pojk till honom som Herren hade talat till. Och som sa att du söker en som har sårmärka händer. Jag ska ta dig till en person som vet vem det är. Och då förde han honom till en iransk pastor. Så fick han berätta evangeliet för honom och han blev frisk. Så Jesus själv är ute och evangeliserar. Vad håller du på med då? Är du ute och fiskar? Vad håller du på med? Jesus är i alla fall ute och evangeliserar. Iran vet jag att han är i alla fall. Hundratusentals människor i Iran blir frälsta. Och vad kan myndigheterna göra åt det? Ingenting. Hur ska de bära sig åt? Det går ju. Nej. Och i Kina då, där det är förbjudet att vara frälst. Och förbjudet att ha kors på kyrka och så vidare. Alltså om några år så är Kina den största nationen på jordklotet av kristna. Jag vet inte om jag vågar säga siffror, för jag kanske inte minns dem rätt. Jag tror det var 300 miljoner nu kineser som är frälsta. 300 miljoner. Och de är ute och missionerar. Och deras vision heter from wall to wall, från mur till mur. Och det betyder att de ger evangeliet från kinesiska muren till Jerusalems mur. Och om du tittar på vilka länder som är mellan de här murarna, så hittar du muslimländerna. Och de här kineserna, de är ingenjörer och de är allt möjligt. Och de är i de här länderna och de evangeliserar där de är. Och vinner människor för Kristus. Halleluja. Det här sker nu. Det här sker nu, idag. Idag sker det här. Vakna. Det här gör Jesus nu. Det är väckelse. Det är väckelse, halleluja. Du ska inte ta Sverige som en mall för vad Gud gör på jorden. För då vore det illa. Då vore det illa. Utan vi ska inspireras av de här uppgifterna vi får. Vi ska inspireras. Halleluja. Det är mirakel.